Klimatet. Klimatet beskriver hur vädret är under en lång tid, minst 30 år. Vädret däremot visar hur temperaturen och nederbörden är just nu, idag eller den här veckan. Koldioxid är en gas som finns naturligt i luften. Vi människor andas ut koldioxid. Träd och växter använder koldioxid för att leva och ger oss syre. Problemet är när det blir för mycket koldioxid i atmosfären. När vi använder oss av fossila bränslen, till exempel kol, olja och bensin, släpps stora mängder koldioxid ut i luften. Träd och växter hinner inte med att ta hand om all koldioxid. Många länder strävar efter att minska koldioxidutsläppen. När koldioxid ökar i atmosfären blir det varmare. Vädret blir då mer extremt på många håll i världen. Det är förstås inte alla naturkatastrofer som beror på att värmen stiger, men en hel del. Varmare temperaturer gör att stormar blir kraftigare och förstör jordbruksmark, byggnader och ledningar. När haven blir varmare blir det problematiskt för vissa djur att leva där. Isarna vid polerna smälter. Varma temperaturer leder också till fler översvämningar. På andra platser blir det torrare än vanligt. Torkan leder till missväxt och svält. Klimatet påverkas av hur vi lever på jorden och därför är det viktigt att vi gör vårt bästa för att vara rädda om vår planet. Många företag sågar ner stora skogar för att kunna tjäna pengar på odling. När skogar försvinner tas mindre koldioxid upp av växter och mindre syre bildas. Fabriker släpper även ut mycket koldioxid vid tillverkning av allt vi använder. Politiker debatterar och forskare letar efter smarta tekniska lösningar. Men vad kan individen göra? Innan vi konsumenter köper varor kan vi ta reda på om producenterna tar ansvar för miljön vid tillverkning och transport. Vi som handlar har stor makt och vi behöver använda vårt inflytande på ett bra sätt. Det första vi kan fundera på är om vi behöver allt vi handlar. Förr var saker dyrare och höll längre. Nu är mycket så billigt, vilket gör att vi handlar mycket bara för att vi har råd. Glömmer vi orsaken till det låga priset? Tänker vi på arbetarna som kanske inte har en skälig lön och trygga arbetsförhållanden? Tänker vi på vilket material varorna är gjorda av och hur tillverkningen skett? Vi konsumenter behöver vara miljömedvetna och välja hållbart producerade varor när vi behöver köpa nytt. Vi kan se efter om varan går att köpa begagnad när det är möjligt. Men det finns så många undanflykter. En individ kan inte göra någon skillnad, så det spelar ingen roll vad jag gör. Stämmer det? Det finns mycket vi kan göra. Vi kan vara observanta när det gäller varans ursprung. Om våra varor transporteras långt så är påverkan på klimatet stor. Om vi handlar lokala varor, det vill säga från närområdet, så gynnar det vår miljö. Varken våra kroppar eller miljön mår bra av för mycket kemikalier. Om livsmedel har en kravmärkning uppfyller den de höga krav som ställs på ekologiska matvaror. Välj MSC-märkt fisk. Den är fiskad så att fisken inte tar slut eller skadar annat liv i haven.
Tänk på att odlad, oekologisk fisk har fått antibiotika. Detta gör att när vi blir sjuka och behöver antibiotika kanske bakterierna har blivit resistenta och vi blir inte hjälpta av penicillinet vi tar. Ett namn för särskilda kemikalier som inte bryts ner är PFAS, som är cancerframkallande. PFAS kallas även för evighetskemikalier och finns bland annat i stekpannor av teflon, nya möbeltyger och skönhetsprodukter. Byt din teflonpanna mot en stekpanna av järn. Då finns det ingen risk att du får i dig PFAS i maten. Även köksredskap i plast läcker ut cancerframkallande ämnen i maten. Så byt ut plastredskapen mot redskap i trä eller rostfritt stål. Plastprodukter hamnar ofta i havet och djur dör för att de får i sig plast. Fiskar äter upp plasten och vi äter fisken. Välj gärna att ta med dig en tygpåse när du handlar. Många livsmedel innehåller palmolja. Företag som använder palmolja sågar ner värdefull regnskog. Jordbruksmark förstörs och djur förlorar sina hem. Läs innehållsförteckningen när du handlar. Palmolja finns bland annat i kakor. Kött är problematiskt på fler sätt än att vår kropp mår dåligt av för mycket rött kött. När kor släpper sig kommer gasen metan ut, vilket är ännu värre än koldioxid. Posterna köttkonsumtion och alla transporter i världen bidrar ungefär lika mycket till miljöförstöringen. Nästan alla våra transporter, förutom till exempel cykling, ökar koldioxidhalten i luften. Om vi försöker åka kollektivt på land och i så hög grad som möjligt väljer bort flygresor så mår vår jord bättre av det. En viktig del i vår konsumtion är återvinningen. I Sverige sorterar vi större delen av våra sopor. På så sätt sparar vi på jordens resurser när avfall blir till nytt material. Matavfall som vi komposterar blir till biogas. Ett bananskal kan bli bränsle för en bil i 100 meter. Vi använder också komposten som gödsel på åkrar. I Sverige kommer elen mest från vatten, vind, solenergi och kärnkraft. Det är ganska bra för klimatet. Mycket bättre än att elda med kol och olja. Tidigare importerade vi mycket el, men numera exporterar vi även el till andra länder. Det är bra om alla tänker på att släcka lampor hemma och att vi stänger av elektroniska prylar när vi inte använder dem, så att det inte behöver produceras mer el än nödvändigt. Ta även ur laddsladdar som inte används. Mänskligheten förbrukar mer än vad jorden har förmåga att återskapa. Och varje år gör vi det på kortare och kortare tid. 2024 inföll den ekologiska skuldens dag, den 1 augusti. Men vi har stor möjlighet att påverka detta. Mellan 2020 och 2021 flyttades dagen en vecka åt rätt håll på grund av att transporterna minskade drastiskt under pandemin. Så vi kan göra något. Vi kan hjälpas åt och göra vad vi kan i vår vardag för att vår planet ska skyddas. Håll koll på tillverkning, transport och återvinning.
och njut av aktiviteter som inte sliter på vår natur. Jorden ska finnas där för våra barn och barnbarn. Därför måste vi ta hand om den.